Det är faktiskt här någonstans som historien om konsol tar sin början. När Isaac Newton upptäcker och formulerar integral- och differentialkalkylens fundamentalsatser. Och med det så ger han mänskligheten ett verktyg för att matematiskt kunna beskriva alla typer av rörelser. Från aerodynamiska flöden och elektromagnetiska fält till sånt som raketuppskjutningar och planeternas banor. Och det är just kring differentialekvationen som det svenska programföretaget Comsol har byggt upp en mycket framgångsrik simuleringslösning. En av grundarna heter Svante Littmark. Den här typen av matematik är framtagen av fysiker och det finns en grupp av matematiker som inte ens anser att det är matematik utan de anser att det är fysik. Och Newton utvecklade differentialkalkylen. Problemet hela tiden har varit att man inte annat än i undantagsvis kan lösa den här analytiskt på sluten form. Man får göra förenklingar och approximationer, har gjort hela tiden. Och det får man väl säga att vi också gör. Vi gör ju diskretiseringar och får en lösning som är med ett visst antal siffror och noggrann. Det är ju inte en exakt lösning, men ofta räcker det med 2 eller 3 siffrors noggrannhet för att man ska kunna göra en bättre produkt, en bättre mobiltelefon eller ett säkrare kärnkraftverk. Från grundlagarnas tillkomst fram till säg 1980-1990 så har ingenjörerna tränats i att göra förenklingar ifrån de mer kompletta beskrivningarna av fysiken. Så på 90-talet skulle datorerna vara tillräckligt kraftfulla för att göra den här typen av beräkningar som man egentligen alltid har velat göra ända sedan Newton och Maxwell och Einstein tidigare, för 100-tals år tillbaka eller bara 100 år tillbaka. Att göra det svåra lite lättare och skapa användbarhet, det var grundidéerna som drev Svante Littmark och hans medgrundare i Comsol. Och först och främst så handlade det om ett gränssnitt som var lätthanterligt och pedagogiskt, det var det man ville uppnå. Ponera till exempel att du vill se hur luftströmmarna flödar runt en lastbil. Hur vill du se resultatet? Så här? Eller så här? Ja, valet är förstås enkelt och det var precis en sån här lösning som Svante Littmark och hans medgrundare Farid Saedi skapade. Men det var ingen enkel resa utan det tog lång tid att utveckla det hela och få det på plats. Under vår utbildning så råkade det sammanfalla att man kan se att datorerna en dag kommer, ganska snart kommer att vara tillräckligt kraftfulla och metodiken finns där. Så att, ja, vi vill göra det här. Och som vanligt är man ju lite optimistisk och tror att det egentligen bara tar 2 år. Vi säger 10, men vi tror på 2. Men själva verket tog det kanske 20 då. Men den verkligt tunga poängen bakom Comsols lösning, den handlar om ännu mer. Den handlar om multifysik, om en komplex verklighet där den ena faktorn påverkar den andra, som påverkar den tredje, som påverkar den fjärde. Och det här Comsol har skapat en verkligt genialisk lösning där man kan se hur de här sambanden verkar tillsammans. Det är så att man då i ett multifysikaliskt förlopp tar hänsyn till mer än en fysik. Säg en lampa har vi vill ha ljus, men vi måste skicka in elektrisk ström. Då får vi som en biprodukt värme, vilket ger spänningar i glashöljet. Man kan titta enbart på värmen, man kan titta enbart på den elektriska strömmen, man kan titta enbart på ljuset, men de här sakerna är kopplade. Skickar man in ström i en ledare så får man värme och då får man sämre ledningsförmåga och då går strömmen ner. Det är ett ganska typiskt multifysikaliskt förlopp. Och där är man just nu. Lösningen har fått en acceptans bland världens kanske mest avancerade användare av simuleringslösningar, som amerikanska rymdflygstyrelsen NASA, som för inte så länge sedan simulerade en kraschlandning mot månen. Det handlar om att man vill bygga en månbas, men man kan inte transportera dit vatten, det är för tungt. Man vill lägga den kraften på att transportera syre eller någonting annat. Och då hoppas man att det finns vatten i frusen form på månen som man kan smälta och använda.
Därför kraschade man två farkoster för att skapa dammmoln för att kunna analysera och se om det finns fruset vatten, om det finns is någonstans där under. Men Svante Littmark, han har högre ambitioner än så. Målet är nu att sprida de multifysiska simuleringsverktygen till en bred krets av konstruktörer. Alltså de som använder till exempel Autodesks Inventor-lösningar eller SolidWorks 3D-CAD-lösningar. Den stora grupp som vill ut till nu är designingenjörer, alltså CADare. Nästan varje människa förstår någonting om fysiken. Man förstår värme, akustik, ljus. Och det här kan CAD-ingenjörer ganska lätt förstå. De kanske inte är inte tränade typiskt i tillämpad matematik och borde inte vara heller. De förstår geometrin och de behöver kanske optimera en form för att minimera ett luftmotstånd eller maximera en styrka eller någonting sånt. Den här gruppen tror jag att vi ska kunna ge en produkt som man kan använda utan att för den skulle vara tekniska teknologidoktorer. Vi har gjort något som vi kallar för Live Links till de tre av de stora CAD-paketen, SolidWorks, Pro Engineer och Inventor. Och det är en bidirectional link så att man kan förflytta sig mellan CAD-programmet och beräkningsprogrammet, göra beräkningar, gå tillbaka till geometri, CAD-programmet och ändra geometrin för att optimera en form eller minimera en kraft eller något sånt. I nästa version, eller ja, i version 4.1 kanske det blir, kommer vi också ha någonting som vi kallar för One Window Application. Det betyder att man i CAD-programmet kan köra vårt program utan att egentligen veta om att man använder en beräkningsprogrammet. Man tror att man är kvar i CAD-produkten. Vad är skillnaden mellan Comsols multifysiklösningar och andra på marknaden? Ja, det är just att vi utgår från differentiala ekvationerna. De andra gör inte det, de utgår från specialfall, förenklingar. De säger säkert att jag har fel, men jag skulle säga att vi är de enda som har multifysik. De andra har multisingelfysik som de har patchat ihop. Vad är det man kan vinna på att använda den här typen av verktyg, multifysiska? Du kan göra en bättre produkt, du kan göra en billigare produkt, du kan göra en miljösäkrare produkt, du kan göra en säkrare produkt. Ja, om man tittar på Comsols finansiella delar så har bolaget utvecklats väldigt starkt under de tre senaste klara bokslutsåren. Vad tror du om framtiden? Blir ni ett 500 miljarder företag? Kronor? Ja. Det är 500 miljarder dollar som vi har satt upp som nästa målare.